Hej, jag heter Marcus och jag befinner mig just nu i Tokyo. Detta har hänt. Måndag är i Tokyo. Efter vår förra resa har Mårten frågat oss flera gånger hur vi kunde missa Nakano Broadway. Så nu såg jag till att besöka det tidigt på min resa. Tyvärr visade det sig att det mesta öppnar runt 12. Och jag kom hit 11. Så vi kör lite brunch så länge. Och tar en annan ingång tillbaka. Nu så, nu kör vi. Nakano Broadway är en galleria fylld med små butiker. Och många av dessa är fyllda med leksaker, spel och annat som gör nördar glada. This is what we in Sweden call krimskrams. Det är lite som Akihabara, fast kondenserat. Det är väldigt roligt att gå runt här på timmar. Bara titta på allt. Och kanske köpa något litet. Fast mest titta och förundras. Nakano Broadway alltså. Ett måste på din nästa resa hit till Tokyo. Avslutade måndagen med tempura. Visste ni att jag gillar friterade saker? Det är säkert. Tisdagen gick också i shoppingens tecken. Hade siktet inställt på en specifik butik men ville plocka så många book-off som möjligt på vägen dit och hem. Och det blev ett par stycken. Utbudet de emellan var väldigt varierat. En butik hittade ett boxat Famicom-spel och typ inget annat. I andra fanns det hyllor fulla. Köpte bara 2-3 spel totalt under dagen och de får hamna i en annan film. Här är stället jag var på väg till. Meteor. Och jag hittade faktiskt tillbaka hit utan karta. Det är en jätteliten, jättecool butik med böcker, kläder och en del annat med speltema. Jag var här 2012 och då köpte jag en liten leksak och ångrade att jag inte köpte mer. Så nu köpte jag lite mer. Det blev en fin bok. Och en tröja som ni inte får se nu. Dagen avslutades med en promenad i Shibuya. Där julen är i full gång. Och med en curry på Gogo Curry. Och där är filmen slut. I nästa film blir bland annat Parkhäng. Syns då. Tja.